Jag bara ser den här liksom framför mig, du vet, alla drömmer om den där magiska ögonblicket där man liksom passerar mållinjen och så bara den här känslan, euforiska känslan. Oh, jag gjorde det liksom helt på egen hand, det är häftigt. Är vi klara? Visst är det bra? Ja, absolut. Ja, snällt. Vi kommer få värsta så här bunna brännan. Jag ser ljus och mörker så jag har ingen nytta av synen alls. Jag förlitar mig helt och hållet på tekniken när jag springer. Och det är ju coolt att liksom vara så här, ja, men ut och springa och känna sig fri. Det är ju en sån känsla som man, jag tror att när man får en synnedsättning och liksom man vet att man ska bli blind, så det är nog det man tänker att fan, det kommer jag förlora. Liksom. Men att få möjligheten att faktiskt bara ut och, ja, men följa en person som springer en bra bit framför. Den känslan är mäktig. Harris, vill du testa det? Jag har då en telefon som är strappad på min kropp kan man säga, med en sele. Och sen har jag hörlurar som är kopplade till telefonen via Bluetooth. Och genom de här hörlurarna så får jag olika typer av ljud. Så hamnar jag för långt till höger, då är det ett ljud som pipar i min vänstra öra, vilket gör att jag kan rikta in mig lite mer ditåt. Så det är precis som att spela tv-spel, liksom, att man följer ljud. Så hamnar jag för långt bak, då är det ett visst typ av ljud som gör att jag behöver öka tempot lite. Hamnar jag för långt fram, så för nära löparen som springer framför, då är det ett annat ljud. Så det blir lite mer larm, liksom, så att jag får ta det lite lugnare. Så. Det var inga konstigheter, det här inte. Nej. Kanske finns mer att hämta till och med. Ja, det är möjligt. Jag tror ändå vi ska hålla oss kring 6.20, 6.15. Ja, men i alla fall. Jag ser ju enorma möjligheter med den här tekniken framöver. Inte bara inom löpning, utan den här tekniken skulle kunna användas i så många andra olika områden i en blind persons liv.